den måste jag. Klockan sång. Mycket bättre. Kommer jag. Fan gud. Ingen tvekan om det. Kul, det var det inte. Inte någon annan skit, inte någon med. Kul, vilken tur han har Jonas alltid. Ska du in det här? Där han. Det känns som man borde kunna se den. Den här idén handlar säkert. Nej, jag vet inte. Det var en massa konstiga land. Ja.